Det är vackert. Fantastiskt att jobba i skogen så här. Verkligen mysigt. Trycker av en stock där borta som ja, den fick en väldig fart uppåt. Jag har ju sett det hända förut, men det har ju gått bra. Så man tycker att man borde lära sig inte göra så, men den slog ju upp, och samtidigt eftersom den vinkeln som det var så kom man ju hitåt också. Så rotklumpen slog ju ner på luckan här. Och nu turligt nog så är det ju, jag kan inte öppna luckan, men det ser inte ut som att det har tagit in och bakom, så det är bara otroligt estetiskt får man säga. Ja, nej, men det suger ju. I övrigt har det ju varit en bra dag. Jag har tappat bort en stockmatta någonstans. Jag tror att jag ser den redan här, eller om det är en stock. Men håller rätt så bra att gå på. Åh, jösses vad drygt. Det är inte jättelångt bort, men drygt ändå. Tror jag tar sättningarna. Försöker sätta runt. Fantastiskt väder. Jag vet inte hur kallt det är. Nu har jag ingen tempmätare i maskinen, men det skulle väl vara minus 8-9 eller något sånt där. Här nere, eller ja, där det blev ett Y och det gick upp en till väg där. Där uppe har jag gjort en plugg. Men det är ju mjukare här nere. Här är det ju torv. Någon meter i alla fall. Så försöker ta framför pluggen där jag inte ska gå igen. Men trots att jag står och gräver här, och banden har ju sjunkit ner ungefär hela banden, men det finns ju något skapligt rotsystem att slå på i alla fall. Men det är samma sak, man ser ju här hur mycket maskinen gungar trots att jag står på... Ja, jag står inte och gungar på någonting liksom, utan det gungar bara i marken.
försöker för det här är ju liksom, när man väl har brutit sönder rotsystem och allting, då bär det ju absolut ingenting. Det här är ganska torra massor som man kanske kan gå på det, men det är väldigt fluffigt liksom. Så jag kan absolut inte trycka ner med all kraft som maskinen kan, för då trycker jag ju bara ner till fast mark i princip. Så det här är en sån här plugg som kan flyta ut lite med tiden, eller det kommer den väl göra. Får se till så jag har höjden och bredden så att den inte rör sig så mycket. Ta någon mer massor någonstans ifrån. Man lurar sig lite nu också för att det här, den här snön, den ligger ju överst på några små låga buskar. Så marken runt omkring, själva marken är ju 2 decimeter under snön i alla fall. Kanske 3 till och med. Så nu har vi lite höjd. Hoppas att det inte blir allt för blött längre ner. Får jag gå och hämta stockmattorna bara, så det är väl inte problem med det. De här torrpluggarna tycker jag inte, eller jag tänker att det inte är lika. Ja, alltså den här växer över snart på jämfört med de med lera där det tar lite tid innan det växer igen. Så den där struntar jag i och lägga något på. Så den får klara sig. Efter att ha sett hur djuren sliter på pluggarna så har jag en annan åsikt nu. Och det är ju att det är viktigt att täcka pluggarna med stockar och sly och sånt för att förhindra att det blir såna här bäverrännor. Eller nedtrampat av älgar och djur. Det är nästan de som sliter mest på pluggarna som jag har inspekterat hittills i alla fall. Att det är mer än max någon meter djupt här.
Ja, nej, kanske ska ta och hämta stockmattor bara. Ja, nej, nu vart det lite läskigt igen. Ja, vad drygt. Det där är för djupt alltså. Betydligt djupare än vad jag trodde alltså. Det var tur att jag kollade så att jag inte bara fortsatte. Risken också när man går så nära träden som man kliver på deras rötter. Han slog ju nästan sönder rutan nu. Bara kommer flygande mot. Här blir det betydligt fastare mark. Jag hoppas att det funkar. Så jag har fått jag har fått ett felmeddelande som är helt självförtjänt. Jag hade en gren som var in och puttade till en sensor här på sidan. Den där luckan som jag
har bökat till är ju lite öppen ner till. Där hade det kommit in en gren rätt in och liksom tryckt till en sensor så den gick av. Och det är den sensorn som känner av när jag rör den spaken framåt. Då ska ju stickan åka iväg så skopan ska gå bortåt. Och det händer ju ingenting. Men det funkar faktiskt förvånansvärt bra ändå. För det enda jag behöver göra är ju att skicka på flöde på någonting annat. Så kommer det dit ändå om jag rör mig så. Däremot så har jag ingen kraft att trycka och så. Ja, lite om jag gör lite andra saker samtidigt. Men jag ska sätta dit en ny imorgon hoppas jag. Eller bättre begagnad. De har ju fler sådana här maskiner. Så lånar eller snor en ifrån någon annan och som ändå står still just nu. Det här är nog min favoritmosse som jag stött på här nu. Den ligger verkligen... Okej. Det är stöveldjupt här så får fokusera lite på vad jag går, men det är så himla vackert. En helt liksom isolerad mosse. Där, eftersom det är så eländig terräng hit nu. Nu går det ju att gå där eftersom jag har varit här med maskinen, men svårt att tro att någon annan människa har varit här de senaste 5 åren. Ja, det är häftigt. Jag är otroligt tacksam att jag slipper bära dunkar idag, för jag kommer komma ut på en väg där borta nu. Så jag slipper bära idag. Men det är riktigt njutbart att ta en skogspromenad på morgonen så här. Det kommer jag sakna när det här projektet är över. Ja, jag ska leta mig bort till de andra pluggarna där borta. Nu går hans gamla spår precis här utanför. Och jag kommer liksom inte ner längre åt ett annat håll. Och här är det ju berg. Så jag tänker att jag bara... Här är jag på ett ställe där min vän och kollega hade sin hemska olycka. Där han undkom med livet precis. Sen när han hämtade grävmaskinen härifrån så lämnade han 4 stockmattor. Så därför har jag inte med mig några stockmattor ner nu. För att vi bedömde att jag borde kunna gå ner några 100 meter och hämta dem över myren här. Där han gick ut. Och jag ska försöka att inte åka där han åkte heller. Så jag ska försöka hitta en egen väg. Men ja, vi får se hur det går.
Ja, på väg ut i skogen här igen då. Har ju lite dryg kilometer att gå i skogen här. Har inte sovit jättebra i natt. Kändes sådär att lämna grävan, men den borde inte ha sjunkit mer. Den står ju still liksom. Så. Men vi får se. Jag har med mig lite andra grejer nu också. Så den här kärran, den är för tung. Så jag har med mig en riktig fyrhjulings skogskärra med boggy istället. Så blir den inte så bred heller. Och tar i allting på vägen. Så jag hoppas det funkar smidigare. Och vi får se om hur det ser ut med grävan snart. Jag har ju tänkt en del här på. Det är alltid tråkigt när man klantar till det så här. Just det här var vi ju i alla fall överens om att testa att det borde gå. Sen borde jag ha insett på plats att fan, det här kommer inte gå innan jag körde ut på myren. Men sen min väns olycka här så är det liksom, trots att igår var egentligen en skitdag. Det gick ju tappa en halv dag bara på att köra fast liksom. Och kommer väl tappa en halv dag till nu för att få ut saker. Men jag är hel och levande, så det är ändå liksom en på något vis så satt han ribban ganska högt på en misslyckad dag liksom. Så jag har ändå gott humör och fanan är i toppen eller vad man ska säga. Nej, men man är glad så länge man inte är illa sig liksom. Så det är på något vis som man blir mer ödmjuk så tycker jag. Det är sådana misstag, annars har jag en tendens att verkligen tynga mig, men det är ju sånt som händer. Man lär sig, eller förhoppningsvis så lär man sig någonting. Så det tror jag kommer göra. Ja, men goda förhoppningar för dagen. Nu ska vi få upp han. Nu har det tyvärr frysit lite. Så. Ja, men stjärtbladet är ju kvar uppe någorlunda. Då kör vi.
har ju pappa med mig idag. Det är jättetrevligt. Vi kommer bra överens och han tycker ju sånt här är minst lika kul som jag tycker det är. Alltså det här är ju det är ju kul men frustrerande. Ja, jag vet fan. Det är liksom sånt här jobb då, om man säger. Klura och grejer. Han hittade en bajskorv. Där vet ni säkert vad det är för något, de flesta. Jag skulle säga att det är älghår. Det ser ut som det i alla fall. Och det finns ju varg här uppe. Så här. Nej, men den sitter ju i ett jäkla sug säkert. Ja, nej men jag får prova att ta en sida i taget då, se om jag kan vicka upp han, leda tillbaka dit. Få upp han lite grann så vi får under mer pallvirke under packbladet. Ja.
Jag når därifrån.
som man blir gråtfärdig. Ja, den gick ju. Ja. Jodå. Ja. Som, man kan ju nästan ana att det är något som inte gick som det skulle riktigt här. Ja, det kan man. Men, ja, men det där blir bra det. Så, ny plan. Gå på stockmattor ner och hämta alla andra stockmattor också sen på vägen tillbaka. Men det är nog, ja, jag kommer inte ihåg när det är 8 pluggar till som ska göras där nere. Men, och nu är det väl, jag skulle tro att det funkar att gå på 4 ner dit eller stå på 3. Men jag tar nog en extra där nere sen så jag har 5 med mig. Så det här var ju en erfarenhet som jag i det stora hela så hade jag ju så gick det ju bra bevisligen, men jag hade också lite tur i, det fanns någonting under som bar. Det var liksom inte helt bottenlöst. När jag hade sjunkit ner, ja, det var ju precis så att jag liksom hade maskinen, alltså över, vad den heter. Den sjönk väl ner ungefär 1 meter som djupast. Och min tanke då är antingen så är det någonting riktigt hårt, alltså bergsten, något sånt. Eller så är det troligt att jag kom ner på ett sånt här lager med gamla stockar och sånt som jag har stött på lite nu och då när jag har grävt här. På ungefär 1 meters djup så kommer man ju ner på det. Och då är det i princip så som det ser ut nu, att det ligger liksom bara fallna träd och så har det vuxit myr över det. Så det är 1 meter med bara torv och så är det ett lager med stockar liksom som ett spindelnät och sen är det myr under det också. Det är himla svårt, och tänker man att berget sluttar, alltså det är svårt att tyda, men jag får prova att stoppa ner någonting här, se hur djupt det faktiskt är. Det skulle vara lite skoj. Men jag är otroligt tacksam att pappa var ju med och hjälpte för att han ville. Det är alltid trevligt. Men att jag fixade det utan någon bärgningshjälp liksom, det hade ju blivit, då hade det verkligen inte varit kul längre. Och i natt ska jag sova gott, för det gjorde jag inte natten till idag. Det är ju alltid en så här oro att fasen, tänk om den sjunker mer. Men det ordnar sig. Och nu, ja, man kan ju tyda att det är någonting som har hänt här. Det kan man ju absolut göra. Men det får dessvärre se ut så ett tag till. Ja, vi provar att stoppa ner någonting för att se hur det ser ut.
är nog bara 2 meter. Skopan är 1,60 ungefär, 1,50. 1,50 kan man väl säga. Så ja, 2 meter ungefär. Så maskinen hade ju liksom inte försvunnit. Men tillräckligt för att inte komma loss själv i alla fall. Jag hörde någonting som lät. Så jag gick ut för att kolla om jag behövde spänna bandet eller så. Och så upptäckte jag först och främst då här att de är, jag vet inte om den fokuserar på det här, men det är ju väldigt slitet. De här hylsorna liksom, de här ska ju inte synas alls. Och så kollar jag lite till. Och den här pinnen, bulten, den är ju helt av. Så har jag tur nu så kommer jag till skogsbilsvägen. Utan att bulten går av helt här. Han är ju inte i något vidare skick. Den där. Så får jag se om vi kan få på några nya kedjor. Eller nya plattorna. Det är inget större fel på plattorna, kan jag inte påstå. Jag vet inte om det blir så här. Alltså dels så bandar man ju mycket. Men ja, jag vet ju inte hur den här maskinen har gått förut i och för sig. Men ibland när man gränslar schakten så här så står man ju liksom med en larvband på var sida. Då blir det ett väldigt vrid liksom. Jag vet inte om det borde ju gälla på lite extra. Men jag ska försöka att så försiktigt som möjligt kanske inte köra det här bandet alls nu. Ta mig ut igen, men jag har väl 150-200 meter till skogsbilsvägen kanske. Så får se hur det går. Ja, målet var ju att få den till vägen och det fick jag ju inte riktigt då. Här kan man i alla fall se de skadorna som var. Det är den där som är mest sliten. Resten är ju egentligen bättre, men ja, nu står han där. Jag var ju som sagt inte så långt ifrån vägen. Det är ju knappt 20 meter. Så här kan man ju dra sig fram helt om man nu skulle behöva. Vi får se, vi får lösa några band eller så där. Och så. Det här är de här älgflugorna. Och de är ju nu vet jag inte vad de håller på med. Men jag har ingenting att slå med nu, men alltså om man, det går inte att slå ihjäl dem. Man får ju lov att försöka rulla ihop dem. Trycka hårt på 17 och så rullar de. Det gillar de inte. Ja, vi får se om det blir jag som
är med och fixar det här eller om de löser det själva. Det återstår att se. Ute här vid grävaren igen på återställa av våtmarker-projektet. Och sist så tappade jag ett band. Nu är det på igen. Eller det är ett nytt band. Eftersom det här är ute i skogen och så ville vi inte göra några reparationer här. Eller så lite som möjligt i alla fall. Men det fanns 600 plattor. Och så är det helt ny kedja och nytt drivhjul och allting. Så det här ska jag hålla ett tag nu. Den här maskinen har ju bara gått 5000 timmar ungefär. Men den har ju gått på mycket såna här projekt. Då blir det ju mycket mer bandning än vid kanske en tomplanering eller så. Även om det kan bli en del fram och tillbaka där också. Och här när man klättrar över stubbar och står i diken och så det blir mycket bända och gäller på. Och sen när det är 700 plattor som det var, det här är ju det gamla fortfarande då, så det är ju 700 brett och det är 600. Jag vet inte om man ser skillnaden riktigt, men här i verkligheten är det väldigt uppenbart att det är mindre. På de här större så blir det också, om man går på en stubbe eller så i kanten, så blir det mer härvarm. Så det gäller ju på mer, helt klart. Men det var ju kanon. Man blir lite bortskämd här med, det är ju inte min maskin så jag hörde ju bara av mig och sen kommer jag tillbaka efter helgen så är det klart fixat. Väldigt lätt att bli bortskämd. Ja. Ja, men vi kör på här, ska leta mig upp igen till där jag var och fortsätta framåt. Ursäkta, vad är det som händer? Till de här vargarna verkar ha det drygt i mossen. Det här känns helt galet. Och ju inte att de blir allt för bekväma med att jag är här. De verkade verkligen inte bry sig. Jag står där inne och trycker. Ja, spännande. Först så trodde jag att det var en jägare och hund. Men det verkar det inte vara. Eller kan det ha varit en hund? Var det där var? Här är mina andra kompisar.